Sharon of Shena Athitu, Kulekul Aleme, Clan of Campa Syria, Ishato de Tralfo Trevestri, Shato Threto de Ishtalfo Shuamu Treshovi, Clan Alemus Arkeham Shutlethi, Aleme, Alemoso, Zmerlan, Miakro Joseph Chachan, the Mina, the Mekam Zabno Lora Hokogalbe, Dathi Mothro, Danaboso. واصل ده أنا به هو كذي تمن يوم يدك جديخو قشتيخو قايمي وعايشي هن ناعمة وبابية وآمية ودارين أوخا بنا الفواتشنة قدارين وحزنا تشكي صورته ويوسف محكي الخوش منتو على تكوثو وكمتياقنو كمو ما قريا وثاني بيسا أو بيسا بيجال آميخو بابيخو أو قشتيخو وجديخو از مقریات انه کتلا فلس و راب و غنبه ده حزینه هنه ایده با عیشی بو من سیمی و طامو نشه هوقع کمانو دبینو ایمال فلو لیوسف و تو دی غلبه داتی تو شیه شلوم علیخو علیم و علی موثو تو دی لزمینو تو بی قامیتو تو دی لعلیمه و لعلیمه هستی علیم علیم ريزمينوثو تأتيوما هنا عبيلي تلقيو من أثينو مؤثرو دانا بوثو أثينو مؤثري عليتو احنا يعليفنا كمينا بيثنهرين تريسويو بيثنهرين دي لانس أمروده أو كمينا إيروبيس كمروده كمينا بيثنهرين خدمينا سكندينابيان اكسمبل بيس كيتو إيبا أربو حمشو أثرا وثلو في رفين لندر بس كمينا كولا سكندينابيا لاتيوها احنا بثنهرين دكتور دي بلانتسوم رودي سوم ادري هول هافت ات لاند اوبكالاد افتر بثنهرين بثنهرين اي بورت لاندسوم رودي مان وي كومر فروم اسيريا دي اسيريا نو دي دالفر وي هول ان نونتي سوم ات كامب اسيريا دو يعني احنا اسيريوي دي نقدمات سيريوي عن خط كلمات اسيريا دي سامسوك فرشون ليت موخا اونو دينا قد كومون نو افرودانا بوثو كو قصدنو ايبه وافرود السيريويد كتيو اسيريا اوكي اللي في شتوب فاهميتم كو واندو منو وفرقد اسيريا كتيو بودحومو تأديو ما افرود كتيو تركيا كتوا فلقو ميني كتوا عايل كتوا عال يرعو اوثوريتو هل اديو ما اشرشيدا اعاتيقي ميتاموني اوكي سو اونو ازينو هاني ايشاتو دكلس كزينو كل شاتو كزيك سامنو ديركت سيندينغ على ميتامو كزينو موبانو قيثوري دي قيثورو كذيت من يوم مي عود كذيت من يوم قيثورو دي يتار ليك نان دي انسترومنت تو ميو بروكا سبيلا عودو بحوزي تلا بصرا ديوم النقد نخشينا نخو على كماد نعمي كزينو التامو ليدو كثوت كيتو قرياو ثيو تكلا نوشي لاشا مشمعينا انو ايش مود زمريوثو ايش مود فصيحو ثولي انتامو نقوصه للتزا موري وناقوشه واحنا هلكي بسوة تتلان غالي واتشاتو ايشاتو داتلث وانا حتنا عم جروب رابو هنستي محضرو اثرو يدليز بعضن ويني فكولي مدى اربعي فرصوفة سو غالبي باسيمو عم حدوده كو فهميتو مدتك محكينو لي او كبعيتو ومع بانو نقاوة سويدي فهميتو كل مدى اوكي سو طور عبدين ما نقول عن ميو طور عبدين مو من ايه كوثي ميو طور عبدين طور معليه ده مو من ايه كوثي ميو طور عبدين فريدو ميو طور عبدين عروس المعليه ده إلا هاتا سخيطة هاتا يو طور عبدين لا شكرا طور عبدين يو طور عبدين يمار بيوم طور عبدين هي اثني ثوت كتيو مثيادو حيدورا يو يعني مردي لا تيو طور عبدين مثلا إلو كحشوينا على طور عبدين فايش مد وش مد طور عبدين هاوي خد اشمو كو كم كاسة إفني ثوت كوثينا مينا مي مي تركيا مو فقو سيد أستا تركيا كل كمينا لفايش طور عبدين من إيانت لتيني خيل بابالكر ديار بكر أرفا مردين لتني طور عبدين يعني تحيرة تعالى بس احنا لازم قد مين اليوم طور عبدين في مين هي هذه امرودة يعني اسو كوليغا هاو از الترت اللي منطقة كلها يعني سو طور عبدين هي طورو يو طورو كريتو نيو دي تاري
وقابع كل قرية عواصي ومديناسه وإمديسه رابصة تتوى بطر عبدين هي مليار إمديسه تتوى بخسرة طر عبدين هي مليار لا تقريسة مليار مديسه ما كيتم يا مليار داركي مديوية دي حيلة يعني بس غامت مديوية هاتس مديوية ما شاء الله هسه ما عليه ما عليه ما مديوية ما مديوية إيه مديوية غامت حشارة سو مليار هي عين خدمينا سودرتيريا يوم وبصرا انا اكيد قري اوثي بيار خد نيكفون وخد يانا وخد تاني كل حضوري سودرتيريا مليار هو خاي اوكي وهذا تور عبدين تور عبدين اي كميلة تور عبدين وطورو دا عابو دا اي دكثو دا جودز شانا ناس باري دا دا من شانا دا جودز اوكي مو خاكيتو يبع غلبة وحد نزل طامد لحوزي ما خاكيتو ديري وما خاكيتو عيتاوثو وما خاكيتو قاديشة ميد عجبه يعني كل قريثو كيتو ملكو يعسد تلذي قاديشة كل قريثو مثل بسورينو كيتو شركة بسورينو سورينو كيتو يبع شعور عسي قاديشة ما شاء الله على ما زلت يعني كيتو غلبة قاديشة وعيتاوثو مو خاستي كميلة وعبدين على كتوة ايدكثو دعا بودي عبدي وعلى روه المشيح وطامه الشرشة عتيقة أوثروينة بس مدامينا مشيحوية فايش مدلا نودينا مشيحوية وأزان بصر ديعيتو سريتو بصر هو إيش معيتو سريتو أرثوذكسيتو بتزويدا فهميتو اللي عدلو بس ما يقوم مدوينا مشيحوية هيش طامونا يعني إيش ما يقوم مدوينا مشيحوية الفاوت إشنا طامونا مذياد مثلو إيش ما مطياتو وعاتيقو اشما مطياتو مردي اشما ماردين سمي بسويدي سمي بسويدي مقلبي اكواكادو يو متياتو متياتو ديثو عاتقتو يعني بلكي ما يمشي حلكد عن الفو يو بمينيو وعدو نافق مع ريوثي جروتور اندر هيلا ميديات من هو جريفت فرام اندست 7% اولان تيسنو ودي اصو جيجانتيس دي كان بو världens absolut största grott länk under jord. Så Midyat är en väldigt gammal stad, en assyrisk stad som blev senare kristen, vilket är alla assyrier blev ju kristna till slut. Så assyrierna är ju väldigt sammanlänkade med kristendomen. Trots att vi har idag assyrier som är exempelvis muslimer i Diyarbakir. Så har vi assyrier som har erkänt att man är assyrier, men man blev muslim för 100 år sedan. Man har öppnat en förening med vår flagga och så vidare. Men de är muslimer, eller så vågar de inte säga att de är kristna bland muslimer. Vika mord. Precis. Annars så kan de mördas om de säger att de har konverterat till kristendomen. Om vi är kristna assyrier blir kidnappade, sen så skjuter de till assyrier till död, så... Ja, det är därför vi är här. Det är för alla förtryck i Tor Abdin som vi har hamnat i Sverige bland annat. Men, titta här. Det här är en gammal dam från Bokosjono. Finns det någon som är från Bokosjono? Det här är en gammal dam från Bokosjono. Jag ska låta er lyssna lite på hennes... Hon är jätte gullig och trevlig. Ni ska få höra lite på hur hon pratar. Om det kommer någon ljud förstås. افتح ابو يوتيوب. زينه معقول بينا حل تاتي. سلام على حلتو. زينه بشينه. حيلا خالو. حيلو انا بعد الفرح. هاي دربك. ايش اخياتكم؟ ايه هو فوت سبتو يا انا لوك العنو يعني لا نوك هايتو هي لو قدامو دخيل لو حبت تخيل اشتيلي ولازي على تخيتك بعد إيشو بوزو دموطينا العمرة خطوينا بوش كلان ودوينا غلبة موديون إلى الله ولا باع إيه هاي من ما شاء الله قال أخدي وردو إيش مخمني يا حلتو خانمة بقمصو خانمة بقمصو إيه بيقنت كي هو بينا آه إيه أنا بقمصو كتلا الحورون بقمصو قولي وين بحكدو علي غلبة بيلي ذي عيني ذي عيني إيه ناش لكم قاطي ريحي حاموسو يا حلتو لا بابا توتي سخلو لا ما رخ عمرك تشنا لا ما سخ لوكم واسوانو لوكم واسوانو إيه لو رح جعلانوشي جعلانوشي
هو خالد يوم انا قعدت بخمسة سنين قلت هو البرد بخمسة دي سنة والبرد ايه والبرد فاز قابعنا بقى هالكي شفنا الاشياء الشغلة بعد نطلع لحدة ها ولو يا ما زي ما اللي لحدهم اللي زي لا بنصير اكو حوزة دار بعينها ما قادر تحدوها لو فاز قابعنا لا شفنا الشغلة وحالناني مورو حلو إيه؟ عداد بو عمران وكوبا زاد لا ايه بالسواد إيه؟ لا تيو يقروا على لو خباس مكزي وسيولو ايه قالك ميلو باتي والله نصب لو كوتي لك من لو كو نبرون طوك يا نمر مسوا فاهميتو روحا شكرا لك من يوتوبولي اوكي كنت لنوش اهل بيوتوبولي سريك Quito, Elio Domán, ¿por qué Elio Domán? Elio Domán hacía muy bien. Ah, bueno, el Buzum Sauroli, Alza, un Frisoli, Buzum Coteli, Javier y Emudu Elio, Javier. ¿Qué es lo que le digo? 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 Så där, man klädde sig så. Det här har ingenting, du ser att det här skyddade man. Det var liksom mer respekt. Det tog man från säkert lite runt omkring traditionerna och andra också. Men framförallt så skyddade mot solen. Det är mycket sol, det är därför man har det här. Man skyddar sig, det är upp mot mellan 40-50 grader varmt när det är riktigt varmt. Okej? Okay? Så... من كنت ليش قشته هو قتلو شو كنت خونه شيء قشته بيدي وقشلو شو هاد كنت قشته بلو شو هاد تكلا سو هاد اللي قرعينا قد حزينا يا خالد معلينا قرعينا أخي هاد بوكسيونو أوكي كمان شيلينا أخي حر هركي هاد فيست أنا عيمة كمان حزينا إذا محبل أنا عيمة دقلان وزمرلان هتقدر بلوك نقدي أتلينا تامو أخيرا تطلي وزمرلان دودو ديلا ومدناني كثر بلوك ها قادر بلوك إن قايلة تولي شفقة مو قادر دي عطيلو إيه هات شوف من وين؟ سامويل هات إيش علو؟ إيه وهات؟ أفرد يا بشينا أفرد وهات؟ جابريل شينا بو جابريل وهات؟ شمين؟ سركيس سركيس يا بشينا أنا قهات من قصيت بريتو شلومو شلومو لما تيكو بم عشر معشر صغرى أنا حزم حزيتو كيتو نعيمة كيتو قرياوف اتنا قرياوف بطو روك هميلة بس اليوية يعني دي بارا أسيدي شنقول لما بيانا ودمار det är barn, det är familjer och så vidare. Så vi har alla är inte helt tömda. Vi har till exempel Erkah i Kharabali Erkah. Vi har Miden, vi har Boxiono, vi har Bekosta, vi har Psorino, Kitlan Kafro i Taktejto, Kula Srioejo, Naime Leteva, men här är det Mlitojo. Här är Kalifejo, Tamot, Ma'amar, Mubejto, Nakad Shfizu. تحوزيتو بيتالي خالص وعشاريو كتلان يعني اتكزلني تامو انا عيمي دينا قديرو يشمو كيتو مدرشيو في كوثن اباسط ميدلن بلن لا مدرشيو في دوتو الكويت مدعلن البيت دينا قديرو يشمو انا عيمي يعني علما كمانو محاق وصدر وصدر دحام شوي انا جو سو سامينا اوخا مشاهدين اوخا من كيتو مي شيلينا هات ما يكتب بينا قنيتات طلع لكن بهشام الفرقتر أوكي أربعين دولار أربو كم يخلي صدق جابوا لي هن كم يخلي صدق جابوا لي قلت كلها ما لا صدق
ودينا قد كمي أنا البوي يعني بنويوة هاي سكة علاقة بجابورو يعني حد المجري اللي هو جابورو المجري يوم ولد ميدي منوش نقحلته جابورو الفري وإحنا جابينا كيف أم بوزة بن الضفر مسيفو يعني إفت الفولك مودة هاي وكفنو غلبة وعميدا منهبيوة أقريا وفل دمش الموني ومنطلوة أقريا وفل مضاريوة ومعلافة مضاريوة ومعلافة إيش ممعلافة هاو خاستي موخا لو هاو حلالي يا محبين انكو فالقحرينو مي بس تحوزينو هركي هاي شو قويو بس كبعنا المحبينو ايدك فو هركي من كودع تيغريس Det här är Tigrisfloden. Och det här området heter, de kallar för Hasankeyf. Det har ingen betydelse på turkiska eller på arabiska. Det kommer från assyriska ordet Hasdokifo. Det är stenborgen. Det är en jättestor borg. Eller, det är sten överallt. Allt är hugget i sten. Alla grottor, hus och allting, de hänger ju på själva berget av sten. Så rummen man går in, det är i hugget en och samma bit i sten. Det är därför det heter Hasnokifo. Hasnokifo är alltså stenborgen kan man säga. Och här är Melio Maje Ado, kutu har 30 år i Hauka, Marfalle Ammaje. Skrre galebe, vaja galebe man med honom. Mycket av det gamla har täckts med vatten. Men mycket av det gamla finns fortfarande på topparna. Det är därför de har gjort det här som en väldigt, väldigt viktig turistattraktion. De har byggt till området ordentligt. Förberett det med båtar, med restauranger, med jättefina vägar. Jättefint nytt samhälle som har nybyggt. Både Hathi, alla ser likadana ut, samma färg, ingen får färga annorlunda, det ser att det är jättefint, allt är nybyggt. Så de har gjort ett helt nytt område efter det här projektet som är Hasnokifo. Så Hasnokifo, det är en väldigt stor och viktig turistattraktion för det området just nu. De har de här båtarna som vi nu åker i. För det andra, så vi har inte filmat det, men efter att jag filmade det här så ville jag döpa Siramaknet. Så jag och min lille grabb här, Enlil, vi drog på oss våra shorts. Ingen annan hade shorts, vi hade förberett oss. Vi tog på oss våra shorts och hoppade in i vattnet. Och de såg väldigt stilla ut, men det var riktigt kraft i dem. Så att, det var så att knappt jag hann ta tag i båten, för det var sånt drag i dem faktiskt. Så ni får se, ska vi kolla lite på båten och Hasnokifo. Vi kollar lite här. Här är hela gruppen som ni ser. Det här är instrumentet jag nämnde som heter luka på svenska. Vi kallar den för ud. Det här är
sen i de här husen, allt det här, det var samhället. Det här är alltså deras samhälle, var ju ihuggna i stenen. Det här är jättegammalt, det här är från gammal assyrisk tid. Allt det här är nybyggt, ser ni det? De har fixat jättefint för att de ska dra dit turister. Okej, och vi försökte sjunga låtar som har med Dekla för att göra. Dekla är Tigris. Om ni undrar varför vi sjöng den här låtan. Så, Mahvinan Khushmo med Arbo, kita Arbo är här. Kommer nog i hittasen och sa. Jag har kört på Fanny och jag kallar honom Oko. Låg är med Diyarbakiri. Här är steg Mahvinan Khushmo. Diyarbakiri. Bäst Huzin och Huzin är naka Arbo i kod. Hur som helst, Arbo Da'iri, Arbo ska takriban khaljoa. Arbo, mahsho, ikritho, rapso, kitwa, buturot, isla. Man kodak? Man kifan jesh me isla arke? Isla. Isla, kitwa khaljoa isla, bas ajistoyo, tshke qara koyu. Ok, hai, koyu qara ajish me isla. Isla, hune utkallan efter et bari. Som heter Isla. Mjöle utor och tillbaka, okej? Det är Isla berget. Isla berget har 7 assyriska byar. Hela Isla berget är ren med bara assyrisk befolkning. Det finns inga andra befolkning. Inga muslimer, inga jezidier, inget annat. Bara assyrier som bor. Den börjar med min by, Kafro. Sen kommer Erkah, Arbo, Ahwo, Badubbe, Kharabi Mishka, Usaidari, Komano, Shwa'ni. Kharabali. Kharabali, Shivoli Arkah. Yani Shwa'tari Awathena, Ashwa'ani minu anna irayte, umidat Shami'ina, Abdom brukade alltid vara överens om ett beslut tillsammans. Därför hade de raiha, yani ett beslut. Så Arbo, Da'iri, Ma'mar, Rebote, Gharabi Shafire. وسمي دربي غلبة باسيمي حكنو حتى غلبة شافيرو وكم يستي طورو تيزلو تقريبا كل ما أربو فليقي بس أحوالو أحوالتنا أربوية الأخرية وفليقي كميشو شافيرو مرضينا الأربو ولحمه زعم سأبونا وأبونا يبيعوا الكولا كتير وأبونا خروجوا شمعون بجندي لشان دوما نبي ما في كتير فاتة أوزة كل حد أوزة كخزينة كقفلة كير حدامي تذكرني دامي خزينة أردو Och att kolfe, det kommer folk hela tiden och hälsar på.
سو هل كم حوالي إيش موكيته واحد كوب حوزة بأربع عبريته بأصيلة تبي ديشة بتشافع عبر له معلق لي أربع كولا وخدم لي هاتي قلوا لي ريمونة وتاني مدوني عظم لي دومي شندا فرق شندا دوم هو التريك تي سوم سوم سير التوم شو بعده جانس كم كي اي تعبدين تخيل فرق يبقى تريك تي مو تريك تي Så jag ville visa att det här riktigt stämmer in på mig också. Så jag snodde både fikon och granatäpplet från... Pallade. Det låter mycket, mycket bättre. Pallade, pallade inte alldeles sådana ord. Det är riktigt, jag snodde. Ja, det är hårt. Pallade är bra. Man pallar med äpplen, inte? Pallade, men jag finns det pallade. Jag tar pallade av benen. Kroj, gnullen jag menar. Så man kito hesh med mahvina medier, kito medier är galabe om ni ser att du har en lille... Fala vid det på medier, ejko lej. Mahvina, mahvina, i inte bara att du har något rassut. ما معي حوار استكيبوا مع حزات كيبوا مع تركيا هل تستكيبوا مع تركيا هل كي ده هل نيكم هكي كلنا نيكم دي من سيتر مير بيرن اي كالت وقتر فل اتي سو وانت من سيتر اصو دينجلا مي بيرن اي كالت وقتر och äta, alltså det sån är själva konceptet i de här restaurangerna. Och jag räknade det alltså 9 kilometer längs det här vattnet som är bara restauranger. Inte så att det, vi åkte 9 kilometer och det var restauranger hela vägen. Och man åker ner till vattnet och så beställer man grill förstås, det är grill av kött eller kyckling eller fisk. Och så sitter man med fötterna i jättekallt vatten. Det är källvatten som börjar där och hamnar i Jafjaf i vår tank. Jag har badat där. Du har badat i det här eller? Ja. Al-Babak som ni badar. Ja. Al-Babak är alltid mina bokar därifrån. Här är vi bara Simon. Man sitter lågt på väldigt låga bord och äter. Och nu när vi var 40-50 pers. Du kan ni tänka er, han gjorde bra pengar i den där restaurangen, till att börja med. Och sen var det så att vi satt och sjöng. Så nu är det värsta stämningen i den här restaurangen. Det kommer ni få att se. Vi ser en liten del av den bara. Okej. Okay. Kan vi se någonstans när ni sitter i vattnet? Kommer nog mahve ädå. Mahve. Kursat han i mahve någon maj. Båda tio mahve. Sen i vattnet sitter träden. عجزيتك محمينا أخو بس مليات استرسان كمان نحن حاضر فوق زيلو بحجة البوبة تناك القاقة بك احنا سبقتنا منه نتيوها
تدخل شوارع ما تحوزينه مبيض دانش لازم يدون درا نونتين فروغا نونتين فيكس ده بيو دار بيو لا بيو سمر بيو سمر بيو من دي من سي بارا كولتور ارم خام ها det är fullt med turister. Och det är mycket mer turister än vad man tror. Det kommer alltså bussar som bara hela tiden man ser en buss får en buss kommer. Var det mycket turister alltså förut också? Förut nej. Nej, det var det. Nu med assyrierna i diasporan i utlandet har alla vi... Jag kom hit som 12-åring till Sverige. Så när man blir liksom lite äldre och försöker förstå sitt ursprung och man förstår varför man har kommit hit och så vidare, så vill man ju söka sig tillbaka till sina rötter och se var farfar har kommit ifrån och var morfar kom ifrån och vad gjorde de och hur levde de och så vidare. Det är väldigt viktigt för ens identitet att veta hur allt gick till, eller hur? Så det, på samma sätt så har det säkert tusentals människor tänkt likadant och sökt sig tillbaka. Och det har liksom börjat sen 10-15 år sedan har liksom det här börjat ordentligt. Sen har ju Turkiet dragit nytta av det här väldigt mycket och fixat till området lite så att de drar dit turism. För de får ju in pengar på oss när vi åker dit. Vi åker dit och spenderar pengar så att det är jättebra för landet i sig. Samtidigt så är det bra att vi spenderar hos vårt eget folk där. Vi har ju folk som har affärer, som har guldsmed, som har allt möjligt, kaféer och så vidare. Så att när vi åker dit så vi ger dem vi ger dem hjälp på traven också att klara sig och leva ett värdigt och gott liv så att säga. Flera frågor? Okej, är det någon av er som har tänkt åka dit någon gång? Vad skulle ni säga om man hade fixat ett sånt här läger och åka istället till exempelvis en av våra kloster eller byar och göra en sån här grej där istället på självaste assyrisk mark? Hur skulle det kännas? Det är ganska coolt, eller hur? Här när man ser någon sten som är 300 år gammal och sånt där, de glasar in den och tar hand om den, in på röraden och jag vet inte vad. Där går det ibland stenar som är 3, 4, 5 tusen år gamla som ligger så här. Alltså du ser pelare som det står assyriska på som ligger liksom bara där. Hela området är ett kulturarv, det är ett historiskt område som är flera tusen år gammal, så man snubblar på saker hela tiden. Midjat, har du hittat något? Får jag bara flika in här? Ja. Ni som inte var med nu, vi hade ju barnläger några dagar innan ni kom. Då hade vi en ledare, han heter Isak Bet-Simon och hans son Ilja. Filip känner honom, Ilja. Vi ska nu titta på Iljas morfars hus. Det är det vi kommer titta på här nu. I Midjat. Ilja, alltså Isaks mamma. De bodde i det här huset. Ja. Och nu kommer Josef på det här. Det här är bara ett av de här husen. Midjat. Ja, vi brukar snacka mycket skit om Midjat hit och Midjat dit. Man snackar alltid skit om varandra, det är ganska kul. Byarna snackar skit om Midjat. Midjat snackar skit om byarna. Och Martin snackar skit om alla. Och sen kommer Orfa. De snackar skit om allt och alla. Men, säga vad man vill. Midjat, det är en skönhet. Midjat är en skönhet som stad. Den är otroligt vacker. Är det där du? That's me. تركم يا حولي توماس ماكو عمر فتيح دكتور طامو كرخ على سباسيماني مرخي عام هركي عفينا هركو قاوزينا شكيب الموشر بك يرمع يتصعب كوفر فتيتو هركي الريبية حيليتو هركي انا مستدى قوتي مكلا
Okay. Hur sitter han i båt i Shafirani? Ja. Han går till Sen i Ebeye, Sen i Ebeye, Fli med... Ser ni det här? Det här... Ser ni, det här är slott. Det här är slott. Det här är slott. Det här är vanliga hus som assyrier bodde i. De var visserligen kanske de förmögnare familjerna. Ja, men vi kan också förtydliga. Åker ni runt hela Sverige, vi kommer inte hitta hus lika gamla och lika fina som det här. Det är en fantastisk arkitektur. Och jag vill bara tillägga, Midyat, den gamla delen där vi kommer ifrån, Midyat-staden, det är ett världskulturarv. Ja. Man får inte röra någonting för att det är supergammalt, superlångt tillbaka. Den är 4-5 tusen år gammal, den här staden. Den är med. Och du vill hela världen behålla den som den är. För att man ska lära sig och veta hur bodde, hur levde människor för 4 tusen år sedan, för 5 tusen år sedan, för 3 tusen år sedan. Det har inte skett någonting sedan dess. Utan de ser ut som de gjorde för 4-5 tusen. Alltså era farföräldrar, morföräldrar som har levt här i tusentals år har bott i de här husen. Ja. Är det någon av er som kollar på turkiska serier? Ja. Har ni sett de här husen i turkiska serierna? Ja. Nu kommer ni se. Ni vet att folk vallfärdar från hela Turkiet och hela världen till Midyat för att ta bild på de här husen där de här serierna har spelat in. Det är alltså folk ställer sig i kö, ni kommer se nu. Folk ställer sig i kö för att ta bilder. Och de kunde ta. Så jag säger här att nu betalar vi som assyrier, vi betalar för att gå in i våra egna hus. Det är ganska paradoxalt, det är ganska tråkigt. Men vi måste betala för att gå in i våra egna hus tyvärr. Ni kommer sen. Alla botega. Nel centro aprile lui vai chiedere un comino a Zuzza che mi ha dominato. Hai su casa e cosa più amo anche le carriere, ma dove lo vedi? Aprile di un fatto di Knissen o filmavo, come hanno hergià che ci mi dove ne fanno? Poi devo dire. Ma c'è da dare a mano le parti di Zuzza. Ma c'è un libro. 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 Ma Hade jag kommit att dra in kartongen. Det är Zakia Johnson. Jag har där studier. Vad är du? Vem är du? Det här är sen assyriska tjuren. هذا الدكتور اخي اللي محاول توماس ماكو عمر فتح الدكتور ميديات ومع الضغط حوزه 8 الدكتور اخي عبد العزيز على اسم اصل ميديات ريستورانت كافيه الدكتور اخي سنتر على بوتي بكارتو دوين فولدو Det är turistnär. Det är kulturnämnden eller kultur turkarna, det är alltså staten. Det här tillhör ju den kulturdepartementet i Turkiet och i Midyat framförallt, så det här tillhör det Midyats kommun så att säga. Så man betalar för kommunen för även från ja, även en del av filmen där på Hobo spelades i Midyat. Men är det någon som har sett filmen där på Hobo? Där var Kobo med från och spelat i den. Och den har spelats även i Midyat. Vi rekommenderar att se den. Det är en jättebra film. Abrina Chkelo. Abrina Mishfa'in Ashmo Mahurina Kulova. Abrina Haurina Edikato Busuedio. Abrina مفرجينا حزينا مشكله انا بقول كبير عليك عزيز عمر طبعا انا شفت الكاميرا بالتصوير وكان مفقي Om vi, får jag bara flika in här,
Vem av oss, jag har ingen sån innergård hemma. Jag har en liten trädgård med lite gräs och så. Det här är ganska imponerande, tycker ni inte det? Jo. Tänk dig få växa upp i den här gården. Innergården. Det är ganska fantastiskt. Här brukar det då två, tre familjer leva. Alltså man har en pappa, en mamma och sen får de barn och sen gifter barnen sig och då bor de kvar. Sen gifter fler och då bor de också kvar. Så att det är så man gjorde förut, att man delade sen det här området på de här barnen. Kubira ser du? Bira, kubira. Bira lätt. Det var varmt. وهو قدر يمشح في حديث بس نفس الكتاب اللي انا فيه هو قال حر حر وروحه ده هوتيل اوكسو ده مو 3 روم في هوتيلت من ده فيليت جامال ستيل هات سيكتر لبنيونو لا انا انا يومورو 15 اك مشغل عربي كشوبه لو عربي دك مشغل ولا مارلين كشوبه لو عربي دمرده ود ازه خدتكو ثاني يعني كميله محل مويو محلمي او هذا بيسخن الارعى الكبعانه محلنا الخمدال عن حورو ماركت محل كل مده محل مليز طبعا لا توقف محل مليز زاربه هاي يعيتو دا بروتستانت يكون مالو انا في ايتاليانيو انا بوت عاتي كلام ديوي كوز انا بيتان مانيو ولا لا نسي كل درد حد يوسف درد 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 صار غير مش عارف يروح تاني هيك ما دام تبعي تروحني اسري وكم تبعي ناسري وزعري ومشكلانه لازم ينقايا بروغراما دفي هكا تسايمون نستي ما دام اشمي عصريو لازم بروغراما دي دوا بسريو الغربي يعني ما حد مدام نير كتو سريتو دوا بس هو بشمو انا مرلي ليو دوم ليفر بو بورا نام يوس نو دار نار يلي توريسم فاكتيس دو بستيلر اسيريس كافي دو بستيلر اسيريس كليتشا دو بستيلر اسيريس ملبس دو بستيلر اسيريس شاي انتم لكر سريو يو كل مدي سورياني قهوة سورياني لكود عمين سورياني موضع يعني دقوليني ان رستوران نبيو قريب تاري فرن إماردين اكسمبر بي سستوري فاصيريس كا بشينو بوخ أو بشينو بوسريو وده فرات قاليتا استجاجا قاليتا وده فرات ده اتوار مركة دون بيتا أسريو إيه أسريو إيه أسيرينا هر ألتي بوريت هانتفركة دون ألتي بوريت كواليتيه Så när du använder namnet Assyrien med någonting, det betyder kvalitet. Så när du säger assyrisk kaffe, det betyder kvalitet. Assyrisk litcha, det betyder kvalitet. Så är det där, och det kan vara lite dyrare. Så de använder allt som är vårt just nu. De använder det som en turist, lokalbefolkningen. Och det kanske inte är fel, men vad jag sa till den här mannen som avslutning, innan jag avslutar, jag sa till honom att om du ska använda ordet Assur i ditt kafé så måste du leva upp till det. Du kan inte bara använda ordet Assur och så lägger du kurdisk musik och arabisk och turkisk musik. Antingen så byter du ut namnet till något annat så skriver du vad du vill. Men ska du ha ett koncept som är konceptserieto yani, då ska du se till att du hämtar live musik som är assyrisk. Du har assyrisk musik i högtalarna och så vidare. Assyrisk mat och så vidare. Du kan inte bara namnet, plocka ut namnet och vänta på att vi ska komma. Mm. Och han tog till sig kritiken så att jag hoppas att han gör något. Död är frågan. Det är väl folk också som typ äger affärer och så. Någon kan flytande assyriska. Även om de kanske... Ja, det är ganska roligt. I Midyat, de som är äldre än 50-60 år, även kurderna, de pratar assyriska. Den nya generationen har tappat det lite grann. De förstår. De som är försäljare i de här torgen och så vidare, de kan. De kan siffrorna, de kan prata lite. Aydar Bahar, Shaino, Kaiso.
och de har lärt sig för att kunna sälja sina varor. Så de klarar sig bra på det. Men de flesta pratar arabiska, kurdiska, turkiska och lite assyriska. Och de som inte är assyrier förstås. Men alla assyrier i det området pratar assyriska. Precis alla. Till och med Hah. Är det någon som är från Hah? Hah är en by som talade enbart kurdiska. De talade kurdiska i Hah. I dagsläget så pratar alla i Hah assyriska. Det är ganska egendomligt. Jag har inte sett några andra byar som har ändrat hela byn till Syrjöjö. Jag har inte sett det, men Hah har gjort det faktiskt. Så. Vad skriver han på det? Så, jag hoppas att ni har fått någonting utav det här, att ni tjatar på era föräldrar, att jag vill åka till Tur'abdin som är en viktig del av vårt ursprung och vår identitet. Tills ni kommer dit, ni måste komma dit för att fatta vad jag pratar om. För att förstå den här tystnaden, du vet, den här... Man hör ingenting på morgonen. Man går upp, det enda man hör, det är lite fåglar. Och hemorgon. Ja, och kanske åsnan också. Och Diko. Där vi skinnade, och skinnade Ali Goro. Vi sov på taket, jätteskönt. Förutom att den här tuppen, min fru till slut så sa hon, alltså får han inte ont i halsen, herregud, den här tuppen. Ja. Så... Folk går och lägger sig tidigt, klockan kanske 9 på kvällen, men de vaknar klockan 5 på morgonen för det är så skönt, jättehärligt väder. Man går till vingårdarna, man går och hämtar frukt och sånt, till klockan 7:30 någonting, för sen blir det för varmt. Man vaknar tidigt. Ja. Men sen efter klockan 8, du kan inte vara ute, blir det för varmt. Det är därför man försöker, så att säga, anpassa sina sysslor till den här perioden där det är svalt. Till kylan, om det är kyla 35 grader. Det är på morgonen. Taudirale, är det någon som har frågor? Annars så tackar jag för mig. Jag hoppas att vi ses i Tur'abdin, Assyrien. Där jag gärna sitter och sjunger och spelar för er också. Där vi stoppar in fötterna i kallt vatten och har jättetrevligt och äter tillsammans. Nästa år! Som sagt, vi har börjat grilla, jag vet inte hur långt de har kommit, men vi kommer börja äta snart. Och så ska vi se till... Det är säkert att du får ha så märker.